mille simi roche. Ora cucio un po' de lì, li bugre l'ove di rucchia. Mörkret faller, dimman tätnar, månen lyser klar. Orden kallar, ären samlas, mot striden ut vi far. När blicken faller ner, broder faller död. Jag har det. Livet kan förändras på en kort, kort sekund. Allt går upp och ner i nästa stund. När natten är så mörkast, så finns jag alltid där. Om jag får så håller jag din hand. Mörka tider kommer och de går, men jag låter.
Bättre och bättre. Det är tack vare. Bandet rullar. Vad har du då? Ja, du behöver inte vara naken just nu då. Det är min fin på filmen då. Ja, så nära filmen inte. Det syns på handen. Ja. Jesus Kristus. Nej, vänta. Du ska sätta gå in på andra sidan. Ja. Ska vi prova?